Ja, så, nu har det börjat där. Och så trycker jag ner. Så. Han anfaller ju mig. Bollen anfaller inte, den hoppar bara neråt. Ja, men är inte den farlig? Jo, ja, men bara den rinner som neråt. Den slumpat lite där. Är det ormen som är farlig eller vad som är farligt? Ormen är farlig. Den, kan, den jagar dig, den vet vart. Aj, ah, du ser! Nu dog du. Ja, den, kom, den var ju där nere. Domaren. Den var ju där nere. Ja, men det, grejen är att det kommer ju en ny boll sen. Du får i alla fall ta och klara banan. Mm. Det fixar du. Det är inte så heller. Nej, men jag kunde. Men du har gjort spel. Du har ju skrivit spelet, du vet ju hur det funkar. Allt F7. Men det här är ju också bra att gå ner i vikt. Faktiskt. Okej, måste jag göra så då för att komma dit än. Ja. Nu börjar det se bra ut här. Nu har du inte många kvar. Det är inte bara tid va? Nej. Nu är ju ormen i vägen. Ja, men... Jag hinner stå ut. Nej! Fokus Lars nu. Fokus. Hur tycker du, hur är hoppkänslan? Den är jättebra. Den är jättebra. För det är, ja. Vad bra. Du verkar ju kunna spela också. Ja, spela. Ja, fast det här blir lite vimsig. Okej. Hur funkar, jag måste ju testa den här. Ja, testa hissen. Ja. Ja, du blir avsläppt. Ja. Man kan ju faktiskt göra så här, man behöver inte hoppa. Ja, nej, man behöver inte lyfta. Fötterna, inte lika mycket fötterna behöver inte lämna. Ja, ta det. Och sen åker jag i riva ställen. Ja, men här fixar du. Han kommer aldrig längre ner bollen än vad han är. Eller längre upp. Nej. Flytta på det då. Tänk på ormen också. Ja. Ja, nu tror jag att det finns en chans att du... Ja! Jag kan. Ja, men lugn. Titta nu vad som är nästa nivå. Kom här. Två ormar! Två ormar, vem hade kunnat tro det? Ja, jag vet inte. Ja, men det är väl det egentligen. Det här blir jätteroligt. Du måste ju ha fått känna att du har fått bra valuta för din Oculus Rift. Ja, men det är något som är kul är just att hoppa ut över kanten och så att titta... På stjärnan, det är ganska skönt tycker jag. Och bara njuta av bara... Hur länge faller man? Tills man landar igen. Ja, nu är det slut. 3 minuter hit.